Jag heter Fredrik Norén och är generalsekreterare här på Svenska Kryssarklubben. Svenska Kryssarklubben är Europas största segel- och motorbåtsklubb. Vi fick utmaningar i samband med pandemin där vi behöver nå ut till våra medlemmar. För att nå till 40 000 medlemmar så behöver vi bra digitala lösningar. Under hösten så stod vi i ett läge där vi skulle genomföra vårt årsmöte. Vi hade lite olika alternativ. Ett alternativ var att skjuta fram årsmötet. Jag bedömde inte det som realistiskt med tanke på pandemins utveckling. Och istället så valde vi då att titta på hur vi skulle kunna genomföra vårt årsmöte digitalt. Det vi då behövde det var en bra videolösning och där hjälpte 070 genom Toshiba oss att få till det så att vi kunde genomföra vårt första digitala årsmöte som faktiskt blev en succé. Vi hade fler deltagare än någonsin på vårt årsmöte i höstas. Vi har enbart fått positiva synpunkter från årsmötet. Bättre än förväntat. Roligt att vi hittar en egen kostnadseffektiv lösning för organisationen. För någonstans så är jag satt att hantera medlemmarnas pengar och det är viktigt att vi gör det på ett så effektivt sätt som möjligt. Och där har Toshiba 070 hjälpt oss att hitta en rätt nivå som både ger oss kostnadseffektivitet för pengarna men också en tillräckligt god kvalitet. För mig som ansvarig för mötet så var det en ganska enkel resa. Jag var lite smånervös men jag kände efter generalrepetitionen att vi har all den support vi behöver. Och skulle någonting hända under mötet då kände jag mig oerhört trygg i att vi skulle få den hjälp och det stöd som behövs. Min tro är att människor behöver träffas fysiskt för att utbyta idéer och det är ofta då som kunskapsutbytet också blir helt optimalt. Men att komplettera det med olika former av digitala möten, det gör att vi kan träffas oftare. Där i det normala, traditionella kanske är att man träffas 2-3 gånger per år i olika former av fysiska stormöten. Nu kan vi dessutom komplettera det med lika många digitala möten och det gör ju att vi kommer att ha en högre framdrivningstakt i vår förändring.